På utlastningen i Kallvalsverket hanterar man varje vecka 21 000 ton stål som ska lastas antingen på lastbil eller järnvägsvagn. Rullarna väger mellan 4 och 28 ton och hanteras av en travers. På golvet ser utlastarna till att järnvägsvagnarna är förberedda för att ta emot last. Jonas Waker, utlastare i Kallvalsverket. Vilka är de största riskerna vid järnvägslastning? Jag tycker väl att det är när man förflyttar sig i vagnarna som är den största risken. Hur då? Ja, det är ju när rullarna är ilagda i vagnarna så ska man ju upp och fälla sidostöd och då kan det vara liksom lite halkrisk och för det är ju ja, det kan vara vatten, is, olja i så att man får ja, tänka sig för när man förflyttar sig i vagnen. Vad gör du för att minska riskerna då? Ja, man lär ju hela tiden vara på sin vakt och värdera situationen och så att man inte förhastar sig och sådär. Vad krävs för att du ska känna dig trygg då? Nej, men jag tror att det viktiga är väl att alla i närheten tänker sig för liksom och är medveten om att det är folk som rör sig runt omkring och så börjar vi dra åt samma håll allihopa så då tror jag det kan bli bra. Göran Tångring, utlastare i Kallvalsverket. Vad gör du för att minska riskerna? Jag stannar till och tänker till innan jag går in i vagnen och tittar hur det ser ut. För de är olika alla vagnar vi har. Innan jag går in i vagnen så tänker jag till lite extra och sänker farten lite grann så man inte springer in bara i jobbet. Så det blir lite bättre. Hittills i år har utlastningen haft 13 olycksfall varav 5 i frånvaro. Det är en ökning jämfört med 2015 då man hade totalt 14 olycksfall men bara 1 med frånvaro. Den vanligast förekommande orsaken till olycksfall är fall till lägre eller samma nivå. I 2 av årets olycksfall har utlastaren fallit ner mellan järnvägsvagn och kaj. Under våren genomfördes en utbildning i hur man arbetar säkert i och kring järnvägsvagnar och det har också gett resultat. Men inte tillräckligt. Nu tar man ett steg till genom att införa personliga förbättringssamtal med alla medarbetare. Magnus Tångring, chef för utlastningen. Vad är personliga förbättringssamtal? Det är ett samtal där jag som chef och tillsammans med medarbetare sitter och diskuterar kring risker som vi har i vår vardag kring järnvägslastning helt enkelt. Ni har nu haft såna här personliga förbättringssamtal. Vad tycker du om det? Jo, det tyckte jag var riktigt bra för då fick man chansen att ja, ventilera med närmaste chef då och ja, diskutera de olika säkerhetstänken så att säga. De är jättebra för då kanske fler tänker till vad de gör och dona. Det går bara farten oftast för många men ja, det är jättebra tror jag. Hur har samtalen mottagits? Har ni kommit fram till någonting? Samtalen har varit jättebra. Mycket bra diskussioner och det finns några konkreta exempel som vi har fått fram och det är att man ska jobba lugnare i vagnarna, man behöver inte stressa på och sen att man håller koll på varandra så att man jobbar flera helt enkelt. För din säkerhet, håll ordning, håll i dig, håll koll.